Danske filosofen och teologen Søren Kierkegaard skrev insiktsfullt: livet kan bara förstås baklänges, men det måste levas framlänges. Kierkegaard syftade på analysen, reflektionen, intellektets utvärdering av händelser som ägt rum i syfte att lära av tidigare erfarenheter. Vår ökenvandring närmar sig sitt slut, även om vi under lång tid framöver får leva med pandemins konsekvenser. Vi står på tröskeln till det nya landet. Ett liv med nya förutsättningar, ännu okända för oss. Allt vi vet är att det finns ingen väg tillbaka till det som en gång varit. Livet måste levas framlänges.